Leon. Ja, klockan 3 i eftermiddag så kommer det precis som vanligt den första måndagen i mars, juni, september och december att skjuta från taken runt om i Sverige. Myndigheten för samhällsskydd och beredskap vill understryka att det är ett helt vanligt test av Hese Fredrik och ingenting annat, nog så viktigt att betona i dessa dagar. Men vid vilka faror ljuder Hese Fredrik och hur låter de olika signalerna och vad ska man själv vidta för åtgärder? Det här ska vi tala om nu tillsammans med MSB:s enhetschef Anders Johannesson. God morgon och välkommen hit. Ja, hur är det att testa Hese Fredrik med tanke på hur det ser ut i vårt närområde just nu? Ja, det är ju lite grann därför jag är här nu. Vi har försökt via myndigheten att gå ut med olika typer av media att informera om att det är ett test. Och vi har ju känt en viss oro bland befolkningen att kriget påverkar oss. Och därför känner vi att vi behöver informera lite extra att det är ett test idag. Mm. Så ni har försökt att nå ut på fler sätt än vanligt? Ja. Med tanke på att det också finns ju ukrainska flyktingar här så är ju läget extra sårbart kan man väl säga. Ja. Men klockan 15, precis som vanligt då, i eftermiddag, kommer Hese Fredrik att tjuta test. Som sagt, om det är något riktigt larm så finns det olika ljud att lyssna efter. Mm. Om vi ska börja då med det som kallas för VMA, viktigt meddelande till allmänheten, då låter det så här. Signal 7 sekunder, uppehåll i 14 sekunder och sen så upprepas då detta 6 gånger. Vad är ett VMA? Det är ett viktigt meddelande till allmänheten och det är ju den fredsanvändningen vi har utav utomhuslarmet. Och det kan ju vara till exempel att det blir en gasläcka eller en brand med någon form av giftig rök och då vill räddningstjänsten kunna varna allmänheten att gå in, stäng dörrar och fönster, kanske ventilation och lyssna på B4. Mm. Så det är, den här signalen kommer bara när det är fred, men det är ett meddelande som vi behöver ta till oss av, som kan påverka oss. Ja. Okay. Och om vi går till nästa då, alltså flyglarmet. Mm. Vad kan man säga om det? Ja. Okej, då är det kortare signaler då, ja, som upprepar sig under en minut. Okay. Yes. Och flyglarm? Flyglarm, då är det ju precis som det säger. Alltså, nu måste vi ta skydd. Söka upp närmaste skyddsrum eller källare eller annat skyddat utrymme. Då är det liksom, vi är under attack. Då är vi i krig om flyglarmet tjuter. Och då flyglarm, tänker man på bombflygplan, men gäller det här även om det är en raketbeskjutning? Ja. Mm. Så då ska man ta sig till sitt. Vad gör man om man hör det här? Ja, söka upp närmaste skyddsrum, källare eller annat skyddat utrymme som kan ge ett visst skydd. Mm. Vi går vidare. Nästa larm, då har vi beredskapslarmet. Vi kommer inte spela upp det, för det är ju så långt då. Men det är alltså 30 sekunders signal, 15 sekunders tystnad och så fortsätter det så i 5 minuter. Mm. Beredskapslarm, vad innebär det? Då innebär det att regeringen har gett order om höjd beredskap. Och då skickar man ut den här signalen för att kunna larma alla som inte har sett eller hört någon nyhet. Och då ska man ju då inställa sig om man har en krigsplacering eller annan form av plikt. Och allmänheten ska ju gå hem och se över sin krislåda, förbereda sig för eventuellt flyglarm. Ja, men klartext, då befinner sig landet i krig om man hör detta. Ja, första signalen. Mm. Men vad är skillnaden då om du ska få reda ut mellan flyglarmet och beredskapslarmet? Beredskapslarmet är ju att då ska vi göra oss beredda. Flyglarmet, då kommer ju faran. Mm. Då ska man ner och ta skydd. Men alltså det här är, som sagt, och att alla de som har krigsplacering ska infinna sig på den positionen. Vi ska prata mer om vad man ska göra om ett sånt här larm skulle gå. Men det finns också ett särskilt larm när faran är över. Mm. Och då låter det bara. Det är den vi hör i eftermiddag också, den sista signalen i eftermiddag. Det är väl 30 sekunder. Ja. Och då... Då kan man ta sig upp ur skyddsrum och så vidare. Ja, den signalen är väl kanske den man helst vill lyssna till. Ja, men det är ju väldigt många frågor om skyddsrum och vad man ska göra om det värsta skulle hända. Mm. Så att vi tänkte att vi skulle beta av en rad frågor här om just skyddsrum. Hur många får plats i Sveriges skyddsrum? Vi har plats för cirka 7 miljoner människor i skyddsrummen i Sverige. Och vi är ju fler än så. Vi är fler än så, ja. Mm. Så saknas det därmed skyddsrum helt enkelt? Det har ju aldrig varit tänkt att det ska räcka till alla.
Man har ju fokuserat byggandet av skyddsrum i militärstrategiska områden, i storstäder, där man har sett att här finns det en fara för eventuellt flyganfall. Mm. Men ute på landsbygden så är ju risken väldigt liten eller minimal. Mm. Och då finns det inga skyddsrum. Men vi ser på kartan här att det är betydligt fler då i södra Sverige. Mm. Nästa fråga. Vad ska man ha med sig ner i skyddsrummet? Ja, det kan ju vara bra att ta med sig lite mat och vatten. Om man har mediciner, lite hygienartiklar, något att sitta och ligga på, lite ombyten. En sån här, en krisberedskapsväska egentligen. Ja. Och det är väl så att ni tycker att alla hushåll ska ha det? Så är, tycker vi. Oavsett vilka tider som råder. Ja. Vad ska man inte ta med sig till skyddsrum? Ja, det som har varit mycket nu, det är ju att man får ju inte ta med sig sitt husdjur. Ja. Sen finns det ju massa. Mobiltelefonen fungerar ju inte där nere. Så att, ja, det är kanske bra att ha med den. Men, men den fungerar inte. Nej. Hur många kvadratmeter har man per person i ett skyddsrum? 0,75 kvadratmeter. Inte ens en alltså? Nej. Så det är trångt? Det blir väldigt trångt. Hur länge kan man stanna i ett skyddsrum egentligen? Ja, vi brukar ju ha en 3-dagars... regel lite grann, så att i 3 dagar ska man vara beredd på att behöva kunna stanna. Och vad sker sen? För jag gissar att krig brukar ju pågå längre än så. Ja, tittar vi lite erfarenheter från Ukraina här nu, så är de ju nere i skyddsrummen på nätterna eller när flyglarmet ljuder och sen går man därifrån. Så att det kan ju bli att man går fram och tillbaka lite mellan hemmet och skyddsrummet. Men alltså en sak som är då såklart livsnödvändig är ju vatten. Finns det vatten i alla skyddsrum? Inte i alla skyddsrum. Vissa skyddsrum har det. Och så länge den funktionen fungerar i samhället så finns det ju vatten där. Men annars är det ju bra att ta med sig. Men i de flesta skyddsrum så finns det ett förråd med lite utrustning. Bland annat då kärl att samla vatten i. Så man kan förbereda sig och ha extra vatten med in i skyddsrummet. Ja, men som du säger, det blir väldigt trångt i skyddsrummen. Alltså, finns det någon ordning i vem som liksom bestämmer eller ser till att regler och saker och ting följs i ett skyddsrum? Nej, det finns ingen chef utsedd för skyddsrummet. Fastighetsägaren är ju den som är ansvarig för att se till att öppnas. Men sen så är det ju var och en som måste ta ansvar och hjälpas åt. Mm. Och vem ansvarar för skyddsrummens skick? För det, alltså, de här används ju som förråd eller allt möjligt i dagsläget. Ja, det är fastighetsägarens ansvar att hålla skyddsrummet i ett skick så att det går att använda det. Och liksom vid larm att snabbt då i ordning ställa. Ja. Alltså det råder ju en ganska stor oro nu bland befolkningen. Alltså vad vill du säga i dessa tider om man tittar nu och känner sig orolig? Ja, alltså det är alltid bra att förbereda sig, att ha koll på vart det är mitt närmaste skyddsrum. Och det kan ju vara både vid hemmet och vid arbetsplatsen. För vi har ju ingen egen skyddsrumsplats. Utan man tar första bästa när larmet går. Och hur kollar man vart ens närmaste skyddsrum är? Skyddsrumskartan på vår hemsida är ett alldeles utmärkt verktyg att titta på. Så här ser den ut. Välbesökt har den varit senaste tiden. Tack så mycket, Anders Johannesson. Tack.